Hejsan allihopa och välkomna till en helt ny video på min kanal. Ja, idag tänkte jag bara vlogga lite, jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag. Så ja. Himlen är blå, blå, blå. Och jag måste gå, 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 gå. Skulle åka så var det till tonår alltså, och det är något som jag går på som man får göra lite aktiviteter och sånt på. Så att titta. Där har vi. Så att vi får bara vänta tills klockan har slagit någonting. Så då har vi spelat. Ja, jag kommer. Ja. Vick, va? Va? Aha. Japp, då gick jag fel. I alla fall, jag har då spelat innebandy nu. Ja, så. Okej, var någonstans är det där det brukar lukta klor? Tänkte jag väl här. Ja, jag ska bara lukta här. Ja, det luktar så gott. Okej, kom här. Så att nu har vi spelat lite pingis och ätit pizza. Så att ja, nu så ska vi hem och jag kan lika gärna avsluta vloggen. Så att tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Och hoppas ni gillar den. Prenumerera också. Och så hörs vi i nästa video. Hej då!